Det jag ska berätta för dig nu, det är någonting som började i slutet på 1500-talet. Någonting som kom att spela väldigt stor roll för hur den musik som du och jag lyssnar på idag kom att låta. Då tänker jag inte på klassisk musik eller visor eller folkmusik. Utan tänker på den här musiken som vi kallar för populärmusik. Fast, säger du, du och jag lyssnar inte på samma sorts musik. Nej, vi kanske har väldigt olika musiksmak. Det finns ju så väldigt många olika sorters musik av det som vi räknar in under pop och rock. Men det spelar ingen roll om vi lyssnar på disco eller schlager eller metal eller dansmusik eller, eller house eller dubstep eller vad som helst. All den där musiken härstammar ur en musikstil, en musikfanger som uppstod ur någonting hemskt som hände och började på 1500-talet. Men först av allt, innan vi kommer in på det där hemska, så ska vi titta lite grann på hur det var i Afrika. Det är nämligen där den här berättelsen startar. På den här tiden, ungefär på 1500-talet, så bestod musiken i Afrika av mycket trummor och av sånger. Man sjöng och spelade enligt någonting som vi kallar för call and response. Det betyder att en sjunger eller spelar någonting först och sen svarar andra med samma sak. Det var så man lärde sig saker i Afrika. Den som ville göra en trumma sågade ner en trädstam och gröpte ur den så den blev ihålig och spände sedan en djurhud över hålet. På den här tiden så trodde folket i Afrika att träden var besjälade. Man trodde alltså att träden hade en själ. Men varför trodde de så? Jo, det blev ju sådana magiska starka toner när man slog på den spända djurhuden. Så man kunde inte tänka sig någonting annat än att det satt någon inne i trädet och skapade de fina tonerna. Man trodde också att den som spelade på trumman, själva trumspelaren, besatt magiska krafter. Eftersom hen kunde få så starka fina toner ur trumman. Därför så var den som kunde spela musiken Väldigt högt ansedd och hade hög status. Varför musiken var så viktig för folket i Afrika? Det var för att de kom ihåg saker med hjälp av den. På den här tiden så kunde de inte läsa och skriva. Så saker som var viktiga att lära sig eller komma ihåg. Till exempel när de skulle skörda eller hur de skulle skörda. Saker som var livsviktiga för dem. Sånt hade de sånger eller danser om. Och så sjöng man olika sånger för olika saker man skulle komma ihåg. Eller dansade danser där kanske varje liten rörelse betydde någonting som man skulle komma ihåg. Det som är viktigt att komma ihåg i den här berättelsen det är bara för att vi säger de om de här människorna som levde på 1500-talet. Så var ju de personer precis som du och jag. Bara för att de råkade leva där och då och vi råkar leva här och nu så hade ju de samma känslor som vi. Någon kanske nyss hade blivit kär och var alldeles pirrig för det. och Någon kanske precis hade fått en lillebror. Eller någon kanske snart skulle fylla år och skulle önska sig något. Det var precis på samma sätt för dem som det är för oss.